Yes, då står vi med Fredrik Petersen, en av silverhjältarna här från de två senaste veckorna som har bjudit på stor dramatik. Hur är läget att komma hem hit? Jo, det är bra. Det är skönt att komma hem faktiskt. Men såklart, det var väldigt stort att vara med om detta, men nu är det fan skönt att komma hem också. Är det så att när man vaknade upp i morse så var det ändå den här nöjdheten lite man kände när du kommer hit och ser mottagandet här? Ja, vänta, för det första så vaknade jag aldrig upp i morse, så jag vet inte riktigt hur det kändes då. Vad säger du om mottagningen här på Arlanda? Ja, det är betydligt bättre att bli mottagen så här än när man läser i tidningen att man varit dålig. Så att, jag är jätteglad att folk har tagit sig tid att komma hit. Och det var också något nytt att få uppleva det i Sverige, och det känns väldigt kul. För jag hoppas att de kan komma fler gånger. Nu filmar vi silvermedaljen här. Är den tung eller hur känns den? Den är tyngre än man kan tro, ja. Så att, ja, det är härligt. Det är väldigt skoj. Var kommer den få plats nu? Ja, det är en bra fråga. Det är så långt har inte hunnit fundera ännu. Du har inte det? Alltså, det är ingen bankfack. Ska den vara framme liksom vid fönstret eller vad gör man? Nej, som sagt, jag har inte någon. Alla andra medaljer ligger i en skokartong någonstans. Men den här får vi nog ta hand om på ett lite bättre sätt. Hur länge kommer du gå runt med den? Ja, den kommer nu av ikväll. Alltså, det är inget man går på stan och bara går in och dominerar. Liksom. Nej, det tror jag inte. Den kommer nog in i vitrinskåpet där hemma. Det norska landslaget, damerna, snackade igår om att de skulle bjuda in er till guldfest igår kväll. Blev det någonting av det, eller? Det är off record. Nej, jag kommer inte ha. Nej, jag tror att det var mer snack. Det var mycket snack och lite ishockey, så att säga. Det är för dåligt. Va? Det är för dåligt ju. Ja, det är lite dåligt. Men de har väl rätt att snacka. De vann ju guld, du vann silver. Så. Nästa gång kanske det blir omvänt. Finns det någon besvikelse att ni inte vann guldet? Eller är det bara glädje igår och idag? Så att säga? Nej, det är klart man var lite bitter direkt efter slutsignalen för det var så nära. Men ju mer tiden går desto mer så funkar det in om man blir nöjd med ett silver. Tror du det här någon gång när du satt hemma i kammaren i Kävlingen för en massa år sedan? Och anade du att du skulle få ett OS-silver då? Jag har väl alltid drömt om att få lov att uppleva en OS-final, och igår så blev det sanning och det var precis så bra som jag trodde. Kim, ger oss några detaljer från firandet i natta. Några detaljer? Ja. Nej, det blev inget tyvärr. Det är liksom, ni har snackat ihop här, det är helt stängt. Det är stängt. Du avslöjar ändå att du inte gick och la dig, det kan bli rubrik på det. Jag tror inte det var många som gick och la sig faktiskt, det var inte bussen, gick 6.15 på en OS-spin, så att 5.30 skulle vi slänga in bagaget, så att det var inte så långt kanske. Festen fortsätter ikväll, misstänker jag. Det tror jag.